Då har vi kommit fram till hur stor volym syrgas som förbrukas vid förbränning av kol. här. Och Det jag måste göra först är att titta på reaktionsformeln för att titta på ekvivalenta mängder. Och vet jag ekvivalenta mängder så kan jag genom att räkna ut substansmängden kol räkna ut substansmängden syrgas som förbrukas. Och genom då den här molvolymen så kan jag då få fram volymen. Så vi börjar med reaktionsformeln kol. Plus syrgas. Och Vid förbränning av kol tillsammans med syrgas bildas koldioxid. Och Det är ett 1 till 1 förhållande. Vi kan skriva det här. Kol syrgas är lika med 1 till 1. Så vi får räkna ut substansmängden kol. Jag vet massan kol är lika med 1,2 kilogram, det vill säga 1200 gram. Och molmassan för kol är lika med 12,0 gram per mol. Så Substansmängden kol är då massa genom molmassa. 1200 genom 12,0. 1200 genom 12, det blir 100 mol. Så det bildas alltså eh, substansmängden syrgas. Som var lika med substansmängden kol. Så det bildas alltså 100 mol syrgas. Och vet jag... Eh, nu ska vi se. Koncentration här. Nu skriver jag konstigt här. Vi har en substansmängd syrgas där. Så. Och vet jag nu substansmängden så kan jag ju räkna ut volymen. Volym är lika med substansmängd multiplicerat med den här molvolymen på det där sättet. Så volymen är lika med då 100 multiplicerat med molvolymen som är 25. Så det här blir 2, 5, 0, 0 Decimeter tre. Och här kan man ju naturligtvis välja att skriva det här i en annan enhet. Ehm, kubikmeter är ju en lämplig enhet att skriva det här med. Och det går 1000 kubikdecimeter på en kubikmeter. Alltså det blir 2,5 kubikmeter här. Så svar. Det förbrukas. 2,5 kubikmeter syrgas.